välkommen till Morningstar. Du, hoppas du har en bra dag. Vet du vad det står i Bibeln? Det står det så här. Att det ska bli en ny himmel och ny jord, står det. Och att det kommer vara fantastiskt i himlen. Det finns ingen sorg, ingenting sådär. Och så står det att det ska vara gator av guld. Det jag funderar på. Här är ju sten och sånt. Ja. Men undrar hur det blir. Filma där borta. Det står en kille borta i guld. Ser du det? Zooma in honom så här, man får se. En dansk gubbe är det, va? Mm. Och han ser ut som en staty, men det är faktiskt en riktig gubbe. Att han har en mask på sig. Men jag tror inte att människorna i himlen är utav guld. Utan det kommer vara riktiga människor. Det tror jag. Vi kommer få en ny kropp också. Som är mycket bättre, som inte går sönder och gör ont och sådär. Så himlen, det är grejer. Och när det står så att det är gator av guld och att det kommer att bli så. Det är liksom bara för att tala om att det kommer att vara så fantastiskt bra. Så ni kan inte förstå hur bra det är. Coolt, va? Så det, om du tänker så här, det allra, allra bästa du vet, och så tar det gånger så mycket som det finns, så kommer det bara vara en bråkdel av hur bra det är uppe i himlen. Det är verkligen värt att längta dit. Ha nu en bra dag, så ses vi. Hej då!